Rita strukturformel för den mest stabila karbokationen med molekylformen C3H7+. Så jag har ett kol så här och så, sen så har jag två stycken andra kol som binder till det här kolet. Då. Så kan vi skriva. Och Sen då får vi ett väte här, ett väte där, ett väte där, ett väte där. Ett väte, där. väte. Väte väte 3 4 5 6 7 stycken väte och så sen har vi den formella laddningen där